in the upper deck. Ja, en sak i alla fall bättre än förra helgen. Det stormar inte. Det är sant. Vad säger du, Anders? Ja, det var bra. Förlängaren är ett minne blott. Men det går ju... Vad jävla fränt, man känner luften får in... Alltså, i, som i Sverige, luften får in och ut när man står i linje med utblåsen. För tider fladdrar i byxan igen, man fladdrar.